Trots det faktum att nästan alla kyrkor i hela världen har en verksamhet som är utformad speciellt för barn och unga, så är många kyrkoledare fortfarande oroliga för sina yngre medlemmar. Barna Research Group har nyligen gett ut en bok som fått namnet You Lost Me, Du förlorade mig. Den innehåller en i USA välkänd undersökning av varför unga människor lämnar kyrkan. Detta är Dr. Bambang Bujanto, vicepresident för Compassion International i Asien. Och anledning nummer ett enligt undersökningen är att kyrkan överbeskyddar barnen och ungdomarna. De säger, du kan inte göra det här, du är för ung. Du skulle kunna göra ett misstag. Det är därför som de lämnar kyrkan. Jag tror att kyrkan måste lära sig att lyssna till barnens och ungdomarnas behov. Dr. Bambang är också delaktig i en växande evangelisk rörelse som fokuserar på vad som är känt som 4-40-fönstret. Det handlar om barn och unga i åldrarna 4-14 år i hela världen och vilken avgörande roll som dessa spelar när det gäller förändring av samhället. Men kyrkan verkar vilja hålla dem tillbaka. Ibland när jag talar med kyrkoledare och frågar dem varför de förlorar ungdomarna och barnen, så har några pastorer sagt till mig att det är för att de tävlar med underhållning som Xbox, PlayStation med mera. Men när jag talar med många barn och unga så har de faktiskt inte lämnat kyrkan på grund av brist på underhållning. De lämnade kyrkan för att de inte fann några ideal där som de kunde identifiera sig med. Någonting värt att dö för. Någonting värt att leva för. Kyrkans svar på förlusten av unga människor är att erbjuda mer underhållning. Bättre musik, mer underhållning. Det är okej, men det är inte därför som de lämnar kyrkan. De vill hitta en mening med sina liv. Detta är ett naturligt behov och 4-14-fönstret vill vara ett svar på detta behov. Gud skapade tonåringar och unga med ideal. När du tittar på den arabiska våren i Mellanöstern, Indonesien 1998, Filippinerna 1986, överallt i världen trodde vi att militären skulle vara det som förändrade nationen. Men faktum är att det var ungdomarna. Så varför är vi så tröga i att ta vara på detta? Och hur kan vi som kyrka skapa utrymme för barn och unga att använda sina gåvor? Och på vilket sätt kan vi hjälpa dem att finna sitt eget unika sätt att påverka samhället?